Norge. Jag trodde jag hade hittat en hundvakt och den personen bodde där jag bor typ. Tyvärr så var det ett problem och det var att jag... Det är mitt fel såklart. Är att Avenger till exempel, jag ju, kan vara lite slarvig ibland. Och att till exempel om det är helg och jag är, glömmer bort kanske att gå på toaletten med honom för att jag är kanske hemma och umgås med vänner och sånt där, dricker lite och sådär. Och glömmer bort att rasta honom på kvällen eller någonting sånt där. Eller på morgonen, att jag är bakis och trött eller någonting, eller bara använt trött som person på morgonen. Då har jag alltid utlagt en tidning för honom så han kan bajsa och kissa på den. Och sådär. Och det är ju någonting jag måste ändra på för att det uppskattas ju inte av folk och sådär. Och absolut, ja, sådär. Men jag har ju inte sett det som problem för att jag tycker... För att han bajsar och kissar lite och sådär. Jag bara viker ihop det och sen är det klart så här. Men jag förstår om det andra och sådär. Men det är väl det enda som är det lilla problemet med Avenger. Och jag undrar, hur ser du på det? Det är självklart att han inte gör sådana grejer om man går med honom på toaletten som man gör med hundar. Alltså ja, på morgonen och på kvällen och sådär. Så gör han ju inte sånt. Jag undrar hur du ser på det. Till exempel min förra hundvakt, hon behövde aldrig. Hon sa det, alltså går jag ut med honom så går han ju inte, gör det på tidning. Det är ju du som gör så att han gör det. Jag bara, jo jag vet, I'm sorry. I alla fall. Och jag, som sagt, jag söker ju fortfarande hundvakt och kattvakt. Mina katter är skötsamma, de klarar sig själva. Jag åker nu på torsdag, eller ja, den här torsdagen som kommer. Från torsdag morgon till måndag eftermiddag. Och sen att man kollar till katterna på fredag och på söndag. Så de har ren låda full med mat, full med vatten och sådär. Men du kan väl höra av dig och sådär. Så jag vet. Okej, ta hand om dig. Hej då. What? Alltså vad var det där? På riktigt? Hunden ska gå på toa. Vem ens använder sånt här ordspråk? Jag vet inte vad jag ska säga. Jag fick fett skumt meddelande på Facebook och jag vet inte vad jag ska svara. Skriv i kommentarerna där nere vad jag ska skriva. Jag är helt chockad alltså. Vad är det som händer alltså? Vad?